översätta på arabiska. På svenska från arabiska så kan du säga för mig. Jag vittnar att det finns ingen Gud att dyrka förutom Allah. Och profeten Muhammad är hans sista sändebud. Så det här var hela shahada-processen, det vill säga att du accepterar islam och du kommer inte till islam. Men sen vill jag säga några ord just om det här att jag har ju varit med flera gånger. Folk har, både män och kvinnor, som har accepterat islam. Mm. Och ibland är man nervös. Vad ska jag göra? Dag ett? Eller vad är det som kommer på mig? Liksom, vad är det för ändring jag ska ha? Jag brukar säga, ta det fasta med säkert. Ja. Det är inget du måste ändra. Och du kommer till och med träffa muslimer som inte är perfekta muslimer. Så det är inget som kallas för perfekt. Vi människor har det. Okay, så ta det som det kommer och läs. Ta hjälp av new life partner. Så det är liksom, islam, det är två delar i islam faktiskt. Ena delen handlar om att hur man är mot sin skapare. Och andra delen är hur är man mot hans skapelse. Det vill säga människor, djur, natur. Och det handlar mycket om det också. Så redan jag brukar säga så. Eftersom för mig det är lättare att förstå, eftersom jag är född och uppväxt här. Att vi är redan jättenära hur svenskarna tar hand om naturen och djuren. Så en väldigt stor del har vi redan där. Så det är inte så svårt. För att komma igång med islam och förstå islam. Och om man lär sig verkligen hur profeten levde och profeten betonade. Djurens rättigheter, naturens, grannars. Alltså dina rättigheter, dina skyldigheter gentemot grannar. Skyldigheter mot kvinnan, skyldigheter mot män. Så det är de här som ska läsas och implementeras. Det är islam handlar om. Och profeten har sagt till sammanfattning. Khairun nas, men yanfa'u nas. De bästa bland er är de som gör nytta till medmänsklighet. Så det handlar mycket om att hur vi är med människor. Och så den stora biten av islam är ju en bra bemötande, en fin människa. Och det har vi, om vi har de här fina egenskaper så har vi en väldigt stor del av islam redan. Så det är det handlar om, inshallah. Sen vi kommer till den andra delen som vi ska nu börja. Och det är själva vixel, islamiska vixel. Då tar vi om det i mycket, inshallah. Så börjar jag fråga dig här då. Frida Susanne Eriksson. Tillåter du mig att jag ska gå vidare med islamisk vixel med Muhammad Omar Kurabi framför två vittnen som vi har. Haytham Kurabi och Sherifuddin Abifai med en ring som är hem just som du ska få från Omar. Ja. Okay. Och då ska du säga att jag har accepterat. Okay. Så Muhammad Omar Kurabi accepterade Frida Susanne Eriksson i din nikah framför två vittnen, Haytham Kurabi, Sherifuddin Al-Rifai, med en hemgift som du ska ge henne, som är en ring som ni har kommit överens om. Ja, jag har accepterat. Jättefint, bra. Inshallah. Som ni såg, det här var själva nikah. Alltså, både att komma och acceptera islam och att islamiska vitsen, det är några ord bara. Det är inte mer än så. Men med det kommer vissa ansvar, vill jag säga. Så jag ska faktiskt, först läser jag själva en ceremoni på arabiska, så kan jag översätta det för att klara vad det innebär. Och sen säger jag några ord. اللهم صل على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال عليه الصلاة والسلام الحمد لله وتعالى الله سبحانه وتعالى
vi får vara med och vittna en sån helig samling. Varför jag kallar det för helig samling? För att Gud säger just om det här att när två personer bestämmer att vara med varandra, då Gud tycker om en sån samling och en sån kontrakt. Även den här kontraktet är just nu bara på papper. Men det som handlar om det är att två personer har bestämt sig att vara med varandra. Och det är väldigt stort. Och Gud tycker om sånt. Så därför det är en helig samling inom islam också. Och, men som jag sa, med allt vi gör i den här världen, det kommer lite ansvar. Om du får ett nytt jobb, ny position, så får du ett ansvar där också. Du flyttar in någonstans, så har du ansvar. Du gör mot din granna. Så det finns ansvar i varje del. Du köper en bil, du har ansvar för handen. Så ansvar kommer. Så med det här också, ansvar kommer på båda sidor. Både på mannen och kvinnan. Och det sägs för... Om vi börjar här, att det sägs en kvinna som gör sin man glad, hon är den bästa kvinnan. Det sägs om mannen, en som är vänlig och trevlig, hon är den bästa kvinnan. Fedan har betonat att det betyder den här ansvaret, är det jag som är bara viktig som inte fixar. Det går bra, inget går bra. Så det är egentligen det handlar om, att Koranen beskriver väldigt fint, hunna libasul lakum och antum libasul lakum. Att ni är kläder för dem och de är kläder för er. Vad betyder det? Jag brukar förklara att i Sverige det är väldigt lätt att förstå. Att vi har ju olika väder här. Du vet, vi har höst, vinter, sommar, du vet, vår. Vi anpassar oss. Man brukar säga att det är aldrig dåliga väder, det är dåliga kläder. Vi brukar anpassa oss. Samma sak i giftermål eller vilken relation som helst. Det finns, man brukar säga, livet är berg- och dalbana. Det går upp och ner. It's like a rollercoaster. Yeah, you know. Så det kommer alltid finnas situationer och saker och ting.